Hej och välkomna till en ny video. Idag så hade vi tänkt att Vera skulle få bestämma vad vi ska göra hela dagen idag. Bam. Va? Bam. Hela dagen? Ja, hela dagen. Klara då inte följa med. Nej, vi har ju sagt att Klara får inte följa med idag för att hon är lite för liten. Ja, så vi tänkte att det är bättre att bara du följer med idag. Så får Klara följa med nästa gång kanske. Men bara vi. Ja, det blir bara vi idag. Vi böt. Som när vi åkte buss så var det bara vi tre. Ja, ska det bli kul? Ja. Så var det. Så vi tänker alltså att Vera ska bestämma allting vi ska göra idag. Ja. Finns någonting du vill göra idag då, Vera? Lekpark. Ja, en lekpark. Du har ju redan sagt till oss att du åker till lekparken. I stan. Ja. Är det något mer du vill göra? Äta glass. Ja, äta glass. Ja, det kan man också göra. En grön glass? Det är vanligt, ja. Men Vera, vill åka till lekpark då? Men då är det kanske det första vi gör, åker till lekparken i stan. Ja, men ni får inte glömma att hämma på att promenera. Jag är ändå en tjej. Du är en stor tjej. Ja, hur många år är du då? Jag till att vara här med många år. Ja, du fyller 4 år. Ja, så det är 3 år, men du fyller 4. Vem ska köra då? Ska jag eller Linnea köra bilen? Ska jag köra? Okej. Okay. Nu är Vera fastspänd där också. Och är du redo att åka till lekparken? Ja. I stan, ja. Precis. Och Viola sitter fram och kör. Ja. Så nu drar vi. Nu drar vi. Nu är vi snart framme, Vera. Och vart är det vi ska? Berg! Ja, vi ska till Norra Berge. Vi ska till typ ett berg. Ser du Norra Berge? Ja, vi är inte riktigt framme än, men snart är vi framme. Då ska vi ner till trappen, sen är vi framme, tror jag. Det där är jätter. Det är jätter där, men det är nästan samma. Ser du dem som ligger där? Ska vi gå och kolla på dem? Kolla där! Så de är ju här! Ser du? Ja, men kom, nu går vi och leker, tror jag. Lekparken är här framme. Nu går jag här ställa, va? De vill nog vara själva, så vi går. Ja, nu ska vi åka linbana. Ja. Och Vera bara springer dit. Oj, var det bra? Vågar du åka nu, Vera? Kolla då. Och så får du i det hårt nu. Så. Är du redo? Nej, jag håller inte. Hon vill inte att jag ska hålla i den åt henne. Nej! Nej, men du kan få åka själv en gång, men då åker en gång till då. Nu släpper jag bara. Håll i det jättebart nu. Håll i det hårt nu, Vera. Ja, nu var det ganska länge och Vera, hon åker rutschkana. Vera, är det kul? Jag tolkar det som ett ja. Oj! Det är en tunnel, ja. Vera, vad vill du göra nu för något? Äta glass. Ja, nu ska vi gå äta glass. Och vad vill du ha för glass då? Grön. Du vill ha en grön glass? Så då får vi fixa en grön glass. Får vi gå och leta det då? Ja, vi får hitta en grön glass. Ja, kom då, Vera. Då drar vi. Ja, nu har vi varit köpt glass. Blev det en grön glass, Vera? Jag tog också grön glass. Ja, jag tog grön och rosa. Vera, vad vill jag nu för något då? Det är på dieta. Ja. Då går vi till grisarna nu då. Ja. Vad är de? Tror du de är här nere? Ja. Det fanns inga grisar. Men vi kan kolla på fåren.
Ja. Gör det istället då. Roger. Oj, vad är det där? Ta bort det. Roger Berg. Var det ja, vi går till fåren istället då. En liten bro. Wow. Visst är de fina? Man får inte gå in och klappa dem. Det tror jag inte de vill. Här är de. Här är de. De är fina. De vill inte komma till oss. Nej. De vill inte det. De ser ut att ha det bra där borta. Då får jag ställa va? Ja, de vill vara själva. De har velat hitta ett litet hus här inne. Du får gå in och kolla tror jag. Vågar du gå in? Då. Ja, vi går in tillsammans. Vad är det här? Jag vet inte. Det står bara flaskor där. Mm. Ja. Nu har vi gått från fåren till bilen, så nu ska vi åka till ett annat ställe. Vad ska vi då, Vera? Vet du inte? Spindelnät. Ja, vi såg ett spindelnät som vi kan klättra i. Ja, precis. För det vill hon göra. Ska vi gå till bilen då? Spring till bilen. Linnea sitter där och kör. Och nu drar vi mot spindelnätet. Och jag har lite band. Ja, häll ut det i bilen då. Det blir fint. Jag vill vara i berg. Mm, vi har varit på Norra berget. Och nu då, vad gjorde vi nyss? Jag vet inte. Vi var ju kissa hemma. Mm. Och sen hämtade vi Klara. För du vill jättegärna ha med Klara. Mm. Ska det bli kul, Klara, för att följa med? Ja, nu ska vi till det här spindelnätet du har pratat om. Ska det bli kul att få ta med Klara då? Ja. Mm, du vill jättegärna med henne. Ja. Ska det bli kul, Klara? Ja. Ja, så nu drar vi, tycker jag. Nu drar vi. Vänta, skorna vet, du måste ha dina skor. Jag ligger här. Nu är vi framme. Nu går vi till spindelnät som är där. Ja, men Klara klättrar. Här kan du sätta dig. Vad duktig du är, Klara. Jätteduktig är du. Hallå, mamma. Nu har vi en spindeljunge här också. Eller kompisgunge eller vad det heter. Håll i då. Håll i, Klara. Jag lägger i mig. Det är bra. Håll i dig. Du också, Klara. Men det gör du. Vad sjöng hon? Jag känner igen melodin, jag har inte hört den. Ska prova mig. Jag vill ha mig. Bra! Håll mig handen din. Bravo! Vad duktig ni var. Jag vill ge på. Oj, prosit. Nu har vi varit på ICA Maxi. Och vad har ni köpt för någonting? Ägg. Ett varsitt kinderägg. Så nu har vi köpt korv och bröd som vi ska äta till lunch. Blir det bra? Mm. Då åker vi hem nu då. Vi åt lunch för en stund sedan och nu vill Vera att vi ska bygga Lego på hennes rum. Ska du visa Legot, Vera? Där är Legot. Där, ja. Mm. Där, ja. Ett hus. Vart är flygplan då? Pappa lagar det. Oj, jag gick sönder. Så här långt kom jag och Viola på bussen vi byggde. Ja, det är riktigt fint, men det finns inte så mycket mer delar som passar. Mm. Så vi kommer ingen längre. Nej. Vem är det som är mamma och vem är pappa? Jag är pappa. Är du mamma, Klara? Klara? Hallå? Mm. Är du mamma? Mm. Hej, mamma. Hej. Ja, du ska också krama mig. Pappa. Hej, pappa. Hej. Ja, jag var i jobb. Ja, du har varit på jobb medan vi har byggt Lego här. Redan dock? Nej, vadå? En bil! Är det till mig? Tack! En.
Till dig. Tack så mycket. Nu börjar det bli kväll och nu sitter vi och kollar på film med Vera. Vad kollar vi på, Vera? Jag vet. Ja, Marsha och björnen. Ja, riktigt bra program alltså.